detta tåg kommer strax att åka mot Stockholm Central och Nynäshamn. Observera om detta tåg kommer att stanna i Backaby, Spånga, Trångsund, Skogås och Huddinge. Thank you.
Thank you.
Observera detta tåg stannar i Tromsö-Skogås och Ljungbro.
Vad synd att bannen är iväg från kameran. Det var ju roligt. Det är så här kanske. Jag tror att jag ser någonting. Det är typiskt att banners. I augusti kan du åka som vanligt. Det är förseningar, trafikkaos. Allvarligt, det är det som är vanligt. Det verkar som att de byter ut den här bron här. Det är den här bron som... Ja, det är den sista etappen. Det är den här bron, för det här har de renoverat. Ja. Det gjorde man redan på 80-talet. Nej, men för några år sedan. Strax efter den här nya bron var färdig så började de renovera den gamla också. Ja, det kan man se på stolpen här. Stolpen är från 80-talet. De runda? De runda är nyare än de här gamla. Nej, de runda är äldre. De andra, de fyrkantiga i våra standardmodell som finns än idag. Och snarare tar tvärtom. Nu kommer roliga här. Det här spåret körde väl aldrig på speedtrack? Alltså en 1043. Så de brukar köra till motorbräck. Vet du hur spår? Det här spåret kör de aldrig med. Nej. Va? Det här spåret kör de aldrig på nästan. Det här spåret går in till Spånga-Sundbyberg. Jaha, vad är det där nere? Nej, det där är ett fiktigt spår. Även här har de på. De håller på att toppa ner skyddsportalen där. Allvarligt, här byggde de ju på trä. Från semester. Där har vi alltså Årstaberg som är helt avstängd. Det är klart varför på andra sidan så har de tog. Ja, de kör bara förbi där. Medan vi... Här brukar tåget aldrig köra på det här spåret. Nej, det är ju... Varför kör de så långsamt också? Det är 40 sträckan. Så är det alltid min bangård där. Det här spåret har inte ATC, vet du det? Nej, jag tror inte. Nej, spåret har inte ATC. Och titta, det är träslut här. Och hör det här klicket, det är dumt, det är dumt. Inte svetsat. Gammal. Vad har de gjort här? Här? Det är ju två spår. Jag vet inte hur de gör här. Det är väl en bangårdsspår? Ja, det är det. Har de här alltid varit anslutna till det nya spåret eller? Nej, de har varit anslutna till det gamla. De här spåren måste man väl ha kopplat om, va? Jag vet inte hur de har gjort. Du ser väl länge standardspåren, inte svetsade eller någonting. Kontaktbyggen är från 60-70-talet. 60-talsstandard. Ja, den äter modellen. 60-talsstandard, Andreas. Det är väl svenska jävla igen, 60-70-talsstandard. Ja. Jag ser spåren bara typ på här gamla. Jag är mest intresserad av att filma hur galet de här gamla pendeltågen kör. Eller hur alla södergående tåg kör under brorenoveringen. Plankorsning, 60-talsstandard. Underläggen, men oj. Vad är det här? En gammal tunnel. Nu är jag mest nyfiken på hur tusen kommer tillbaka till trafikspår igen. Är det bara de här tågen som kör här? Alla södergående kör här. Nej, jag själv ligger längre ner. Det har väl alltid varit särskilt svårt, men de har väl kopplat om lite. Det måste väl ha gjort. Men det har inte varit ihopkopplat. Jag tror att vi kommer köra under en tunnel eller något sånt där. Spåret har inte varit ihopkopplat på det nya. Det har varit ihopkopplat på det gamla. Nej, vi kommer bara korsa fjärrtågsspåret här. Sen är vi på rätt spår igen. Den här tunneln då, här uppe då? Nej, men finns en tunnel bakom oss, ja. Till Nynäsbanan. Ja, så här. Det är ett Nynäsbanan här under.
Ja, alla tåg som går till Dinosbanan tror jag tar andra vägen. Vad går med tunnarna då? Den här tunneln? Ja. Den där går till Nidensbanan. Men missar de stationen? Nej, men inte om man kommer från bangården. Nu har de en till spår bakom oss. Den kommer upp alltså? Mm. Är det där Nidensbanan känner? Ja, det kan jag tro. Och vi kör på den här spåret istället. Nej, nu kör vi in den där tunneln under oss istället. Det har de inte gjort tidigare alltså. Vad menar du? Vi får filma allting. Men jag försöker filma för dig samtidigt som jag filmar här för publiken. Vi får fortfarande bli precis spår. Ja. Oj. Aj. Okej. Okay. Jag såg det. Vi hamnar alltså på Nynäsbanans plattform ändå. Så då var min gissning helt fel. Jag trodde att vi skulle hamna. Nej, men jag trodde Nynäsbanan gick en helt annan väg till den här plattformen. Och vi skulle hamna där. Men min teori var helt fel. Kanske tvärtom. Det verkar vara så att alla södergående pendeltåg stannar på det här spåret. Norrgående. Och sen så får de leda sig rätt efteråt. Nynäsbanan går väl under tunneln, va? Det har de inte gjort tidigare. Sen tror jag att alla tåg åt andra hållet från Nynäsbanan stannar på den sidan. Det är hemliga tunnlar. Thank you.
Nästa, Huddinge.
tågens slutstation. Observera att det blir avstigning på samtliga. Passagerare, avstigning på samtliga. Tågen tittar som plats. Next stop. Tumba, the final destination for this train. We ask all passengers to leave the train. Próxima parada se llama Tumba. La última parada por este tren. Pedimos que todos los pasajeros salgan del tren. Comandante, se abre la posición. En el tren Tumba es un tamaño de la posición. El tren que abajo está ya puesto. Thank you.
Stockholm, Södra-Älvsjö.